Hej, jag heter Håkan Bertelsson, är kontorschef på barnutbildningsförvaltningen i Tyresö kommun. Är i grunden lärare, har behörighet i ekonomi på gymnasienivå, har jobbat med IV-programmet i Södertälje på gymnasiet där. Och jag har jobbat i de flesta skolformer, allt från grundskolan, gymnasiet och komvux. Svaret på frågan vad som behövs för att klara en bra integration är studiehandledning på modersmålet.